2258 eller 5118 i matte 2 BC Vux. Jo, vi har fyra stycken här som vi skulle lösa. Så löser jag A här då. Vi kan ta kvadrat av den som vi brukade göra. Jag gör här också. Så har jag 4t plus 1 är lika med 9 minus 3, 2 gånger 3 gånger 3 blir 9, 18 minus 18t. Sen adderar jag den 9t upp till 2. Om jag tar minus 4t där så att jag samlar alla mina t. Och sen minus 9 där, minus 9 där. Så den här är 0, den där är 0. Så har jag negativ 8. Är lika med 9t. Upp till 2. Subtraherar det med 22t. Så om vi dividerar alla med 8, är med 9. Så har vi t upphöjt till 2 minus 22 niondelar t. Är lika med negativ 8 niondelar. Och sen adderar vi med hälften av den så har vi 22 niondelar. Det är med 2 i kvadrat, alltså negativ till och med. Sen adderar vi negativ 22 niondelar dividerar med 2 i kvadrat. Då har vi, om vi har gjort den här rätt så ska det vara negativ 22 åttondelar. Eller 11 niondelar. Det är bättre kanske. Det är bättre att skriva på det sättet. 11 niondelar i kvadrat. Och här har vi också 11 niondelar. Så har vi 121,81. Subtraherar vi. Nej, 8 är det. Inte 9. Negativ 8 niondelar. Så om vi förlänger det med 9. Så får vi den här nu då. 72. Negativ 72 adderar med 121,81. Och sen t, 11 niondelar. Upphöj till 2. Hoppas att jag har gjort riktigt där nu då. Ja, vi får se. Så tar vi rutan ur. Vad blir det? 121 minus 72. 49 blir det. Så rutan ur av den är. Så har vi t. Jag kastar omkull. Andra då. Nej. Den är inte med nu. Är lika med. 49 är 7. Positiv negativ 7. Niondelar. Och då har vi. Om vi tar. Plus, där har vi 11 niondelar till båda, så har vi bara t, är lika med 11 niondelar plus minus 7 niondelar. Där har vi t, är lika med t1, är 18, då har vi 2, t2, har vi, vad blir det nu då? 11 minus 7, det är 4 niondelar. 4 niondelar är det. Skulle testa VL är lika med HL. När X är lika med 2. Så har vi ruten ur. 4 gånger 2 är 8 plus 1. Ruten ur 9 är lika med 3. Multiplicerar med. Subtraherar med 3. Multiplicerar med 2. Så har vi negativ 6. Negativ 3 blir det. Och 3.
Och det är dem inte lika. Vi tar våra positiva värde. Och VL är lika med HL igen när x är lika med 4 niondelar. Så har vi ruten ur. 4 multiplicerar 4 niondelar plus 1 är lika med 3. Så 3 multiplicerar 4 niondelar. Förlänger vi 16 plus 9 är 25 niondelar, så har vi 5 tredjedelar är lika med, förlänger vi med 3 den här 3, så har vi 12 minus 9. Nej, 9 ska det vara. 27 minus 12. 27 minus 12 blir det 15 tredjedelar, eller? Nej. 27 minus 12. Vad blir det? 15 niondelar. Eller 5 tredjedelar då. De är lika. Så vårt t är den här. Inte 2.